för 2 år sedan, tror jag det var, i Göteborg. Och då berättade jag om hur man skulle kunna återbruka. Och idag kan jag nu berätta om hur man har gjort det. Så på bara 2 år så har vi lyckats göra det på riktigt. Och det är väldigt kul att det kunde hända och att det hände så snabbt. Så de senaste åren har vi jobbat med frågan återbruk. Och vi har fått lite finansiering från SBUF och även Boverket för att utreda det som vi kallar för integrerat återbruk. Alltså att man ser till att kunna blanda ihop gamla profiler med nya utan att behöva skilja mellan dem. Så det blir mycket enklare för konstruktörerna och smeder. Alltså de behöver inte veta egentligen om det är ett gammalt stål eller ett nytt. Bara att man har rätt egenskaper. Och arbetet har lett till slut till att vi utvecklade en handbok i samarbete med MVR och Nordsät. Och den handboken ser ni en bild på där uppe och den kom ut i våras. Och den består av 2 delar. Alltså vi har en del 1 som är lite mer pedagogisk och förklarar bakgrunden till alla rekommendationer. Och sen har vi en del 2 som är skriven som en standard, lite torrare och som bara beskriver krav och processer. Så hela handboken kan ni köpa från Svensk Byggtjänst. Jag tror att den kostar 595, så det är inte jättemycket. Och om ni bara vill ha standarden så att säga, så kan ni ladda ner den. Den finns som PDF på MVRs hemsida eller våran. Så om vi tittar lite snabbt på vad som handboken innehåller. Så den ger vägledning och försortering och klassificering av varmvalsade och kallformade profiler. Alltså inga skruvar eller plåt eller fackverk utan vanliga balkar och pelare. Och det är troligen det som har störst potential. Och den tar upp lite olika scenarier beroende på vad man vet om det gamla stålet. Varifrån det kommer och hur mycket information man har från början. Men oavsett vilket scenario man hamnar i så ger handboken en grund för att utveckla egna rutiner. Lite som man gör med 1090. Och i förlängningen så finns det en möjlighet att även certifiera sig genom något sätt. Så om vi nu tittar på ett scenario som jag tror är det vanligaste och kanske också det som då har störst potential, det är om man kan uppfylla de här 2 kriterierna. Alltså först att man har ett stål som är tillverkat efter 1971. För blir det så kan man likställa det gamla stålet med ett nytt stål. Eftersom hela eurokoden är baserad på sådana stålsorter. Så det kommer förenkla provningen och analysen. Så det är första punkten. Sen är det bra också om vi har ett känt ursprung. Det är den andra punkten. Och det blir såklart annorlunda så om jag hittar en hög balkar i skogen. Eller om jag demonterar en hall eller en annan byggnad. För har det blivit monterat i ett byggnadsverk så har det funnits tidigare någon form av kontroll. Så man har redan lite koll på materialet att det inte är vad som helst. Och dessutom kan jag då, när jag monterar ned min konstruktion, så kan jag samla balkar och pelare utifrån deras funktioner. Och det blir vad jag kallar för kontrollpartier. Och det där är jätteviktigt i fortsättningen, alltså hur man ska testa. För man kommer inte runt förstörande provning helt. Men man försöker begränsa det till ett minimum. För det är det som kostar mycket pengar. Så där vill vi använda kontrollpartierna i princip som tillverkningspartier. Alltså att man ser till att ett parti är homogent. Att man vet att alla balkar i den där gruppen har samma egenskaper. Och då kan man nöja sig med att plocka en av dem. Och kika till något labb för att testa. Så det är hela idén. Och för att kontrollera att gruppen är homogen så kan man använda olika
oförstörande provningsmetoder. Och den som vi finner den bästa är att mäta årigheten på barkarna. Så man slipar dem lite lätt och så mäter man årigheten. Om alla barkar har ungefär samma årighet så kan man säga att kontrollpartiet är homogen. Och så räcker det med att testa en av dem. Och såklart så får man aldrig exakt samma årighet. Alltså även om man skulle testa en enda bark så skulle man få en viss spridning i resultaten, en statistisk spridning. Och det beror på vem som gör testningen och vilken typ av utrustning man använder. Så man måste göra någon typ av procedurprov som är specifik till vad man använder. Men har man gjort det kan visa att hela gruppen har ungefär samma ordhet. Då räcker det med att skicka en liten bit till något labb och göra de där förstörande provningarna. Och det är inget konstigt. Det är precis samma sak som för en utstål. Alltså dragprovning, slagsäkerhet och vad som stålet innehåller, alltså kemisk sammansättning. Och det finns redan väl etablerade standarder för att göra det. Så det är inga konstigheter. Men då har man en del information alltså från ursprunget, alltså varifrån man har fått stålet. Hur man har testat med årighetsmätaren, vad man hade satt för kriterier och sådär. Plus det som man får från labbet, alltså själva provningsresultaten. Och allt det där kan man samla i en rapport som vi kan kalla för provningsintyg. Och det där provningsintyget, det svarar på exakt samma frågor som ett kontrollintyg 3.1, alltså det som man får när man köper nytt stål. Så det kan ligga till grund för en CE-märkning. Det kan man kika tillsammans med prestandadeklarationen. Så det är i grunden idén då för återbruk av gamla balkar och pelare. Och det tyckte Skanska och Stena Stål var intressant och de ville gärna testa. Så de sökte finansiering från SBUF och fick ett pilotprojekt beviljat. Så vi började jobba med det på försommaren. Och målet är att utvärdera de där kvalitetssäkringsmetoderna och även titta lite på klimatpåverkan och även lite ekonomin i ett sådant projekt. Så Skanska var den stomme till ett fläktrum som sitter högst upp på ett flerbostadshus här i Stockholm. Ni ser en bild här. På det när det är monterat med det gamla stålet. Och så var det UR Plåt och Smide som fick tillverka och leverera. Så vi började som sagt på försommaren och då var marknaden ganska galen. Och det var lite svårt att hitta stål. Men till slut lyckades denna stål och de hittade några barkar som ni ser här. Som hade använts som ett testbord i ett labb i Göteborg. Så det var ganska lämpligt för de redan låg på marken. Så demonteringen var ganska enkel. Och de skickades till en filial i Sävenäs. Ni ser en bild där uppe och fick vara ute ett litet tag. Så de fick någon liten rostig yta men inget farligt. Så vi började med att titta att de är raka och att det inte är några stora deformationer i tvärsnittet. Och allt det där var okej. Så vi mätte tvärsnittet där för att se att det är inom toleranserna och vad det är för profil. Och det visade sig att det var 30 stycken HEM-120 ska jag säga. Och sen några HEB-200 som ligger där bak. Så när vi hade mätt tvärsnitten så var det bara att börja lära sig slipa lite. Och testa med årighetsmätningen. Så det gjorde vi på alla balkar. Och även några till som vi kände. Så vi hade all information om egenskaperna. Bara för att sätta upp de där acceptanskriterierna för hur stor spridning man kan ha i en grupp. Och sen kunde vi visa att grupperna var homogena. Så att de kunde betraktas som kontrollpartier. Och det räckte med att kapa en liten bit som av båda sorter, alltså en HEM-120 och en HEB-200 där. Och det skickades till RISE för att göra alla förstörande provningarna.
Och allt det där samlade vi då i en rapport som fungerar som provningsintyg och kan ligga till grund till CE-märkning. Och byggprojektet där nere, det gick rätt bra. Konstruktören fick rita om lite, för det var ingen som hade ritat en HM 120 från början. Men det var inte så svårt. Och sen smeden hade lite synpunkter, för de fick balkarna som de var, som man ser dem på bilden där. Och de tyckte inte det var så roligt att behöva slippa innan de kunde svetsa. Så det är någonting som Stena Stål kan ta till sig, att det är kanske bra att blästra dem innan de skickas vidare. För att de ska vara verkligen likvärdiga nya, så att säga. Overtime. Det är bra, jag kommer till sista bild. Resultaten då. Jag tycker att det viktiga är att vi har visat ett exempel på procedurprov. Och att Stena Stål har nu fått sina egna rutiner så att de kan testa stål och leverera återbrukat stål enligt den där branschstandarden. Och vi blir klara med projektet vid årsskiftet, och det blir någon slutrapport någon gång i januari. För de som inte orkar läsa hela, så blir det säkert någon artikel i Stålbyggnader. Så utkik efter den. Ja. Tack. Tack så jättemycket. Ni har ju skapat en plattform för återbruk. För utan det här så blir det svårt att ens tänka tanken. Nej, om det finns en standard i botten. Det blir jättedyrt om man ska testa varje balk. Då kan man skriva det helt. Alltså det går inte. Nej. Så att ni har gjort ett väldigt bra arbete. Men vad är då nästa steg? Ja, det beror på hur man ser det. Alltså jag tycker att nästa steg är att någon börjar göra någon affär av det. Alltså att man verkligen satsar och börjar använda metoden. Mm. Så det är nästa steg för kanske er som sitter här. För min del är det nästa steg att utveckla en europeisk standard kanske. Mm. Så CN 135 har ju bestämt att initiera ett new work item för att göra en teknisk specifikation om återbruk. Alltså det är den tekniska kommittén som har hand om 1090. Och tanken är att göra en teknisk specifikation som är som ett komplement till 1090 för hur man ska visa egenskaperna hos gammalt stål. Mm. Så det är spännande. Jag vet inte om Kjetil sitter här. Det var deras idé. Och det var en bra idé, tyckte jag. Det är ju lite kul också det där, när du tar upp den. Att det var ju på en stålbyggnadens dag 2015. 2000, nej. Ja, så som det här är liksom. Precis, alltså vi fick ju knistan tändes. Ja, vi fick ju idén någon gång vid någon stålbyggnadsdag. Jag kommer inte ihåg exakt vilken det var, om det var 2017 eller. Nej, men någon arkitekt från Norge var här och pratade om återbruk, och vi tyckte att vi skulle kunna titta på det. Stålbyggnadsdagen är en katalysator för både det ena och det andra. Ja. Det tycker jag vi kan avrunda med. Och tacka dig så jättemycket. Så